Hjärtligt välkomna! Hörrni. Vi ska prata målsparande i det här klippet. Och mål det är nåt vi alla har och det kommer att skilja oss åt från alla. Må det vara första miljonen, drömboendet eller den där fantastiska resan. Oavsett vad det är du sparar till så kan man alltid få lite tips och tricks från andra. Så Därför har jag bjudit in ingen mindre än Monica Sjödin. Du är egenföretagare, bloggare på Nordnetportalen och på allmänt cool sparprofil. Vilken härlig inledning! Ja. Ska vi göra det en gång till? Men du Monica, Jag gillar verkligen dina artiklar som du skriver på Nordnet-bloggen. Det handlar ju väldigt ju mycket om sparande och olika sätt att se på sparande. Ja. Och Målsparande i sig är ju, det är liksom någonting man sparar till, ett mål. Ja. Men Vad betyder det för dig? Jag väljer ofta att visualisera. Jag tycker att siffror är ganska tråkigt, men jag tycker att känslor är kul. Och att uh, ha... Det här suget, i, um, suget efter en resa, eller handpenningen till lägenheten eller bilen eller vad det nu är. Men liksom här. Då blir det lite mer attraktivt. Mm. Du, du letar liksom varför ja. du gör det här? Ja. I varför tillräckligt starkt så hittar man också vägen hur. Mm. Så ska man inte bry sig om pengarna då? Eller hur mycket man behöver ha för att uppnå det här? Jo, eh, du kan ju... Googla sparkalkylator eller nåt annat. Bryt ner hur mycket pengar du behöver. Mm. Eh, och Titta på vad du kan göra. så, Men att jobba mot känslan, mot hur du mår, hur du känner dig när du väl är där. Mm. Så brukar vardagen inte bli lika trist. Annars blir det lätt fokus på vad jag behöver avstå ifrån. och Då kanske inte det andra är riktigt lika Nej, det, är ju, det är ju verkligen. Den andra sidan av myntet, med ja. sparande, det handlar ju inte om att rest, ta liksom bort så mycket av levnadskvaliteten. Inte för mig i alla fall. Nej. Utan för mig handlar sparande om att lägga undan lite idag för att kunna konsumera mer i framtiden. Det är ju vad det säger i ordboken. Ja. åtminstone. Ja. Så jag gillar det där också, av att bygga på känslor. Mm. Och hur, hur gör du då när du hittar det här varför och hur lockar du fram känslorna? Även en sån här dag när man inte riktigt känner för att spara. Då bara går jag ändå. Ja. Kör på. Att det är, du har ditt varför. I mitt fall är det att jag vill kunna gå i pension vid 55. Den känslan är starkare än att jag vill göra av med pengar idag Och är det så att inte är det, ja, men jag sparar ju inte varje dag. Jag sparar ju oftast månadsvis eller nåt sånt. Mm. Så det är mer... Och då sätter du upp delmål, antar jag? Ja. nu Ska jag ha uppnått så här mycket kapital eller så här långt ska jag, jag ha lyckats komma med, med den färdigheten jag behöver? Ja. Jag sätter av och stämmer av varje månad ja. och har även en vision board som jag tittar på. Okay. Jag För att påminnas om det här Ja, varför. om känslan. Mm. Hur bra man kommer må när man väl är där. Grymt! Och det är verkligen så här, alla har vi olika mål. och Jag vill att du som tittare ska ta med dig att det är varför som man behöver leta upp. Och den kommer att skilja sig över tiden. Det finns ingen liksom... En klar ledstjärna som alltid kommer att vara samma mål. Men har du varför, då blir det också lättare att staka ut den här Hur ska jag ta mig dit? Så jag gör som så här, jag kastar med till dig som tittare. Släng gärna in en kommentar. Vad är ditt målsparande? Och mer intressant. Hur har du jobbat för att ta dig dit? Har du kommit på lite bra tips och tricks som du kan dela med dig av till andra? Och jag tror att du och jag är intresserade av att höra det också. Ja! Så Får vi igång diskussionerna där, så kan vi ju se vad det blir av det och kanske kan jag göra lite uppföljning på det här framöver. Jättegärna! Jag tror att vi säger lycka till med målsparandet så ses vi framöver.